fansen var som galna när Alexander Rybak landade på norsk mark igen efter sin överlägsna vinst i Eurovision Song Contest. När den numera Alexander den Store visade upp sig på den delvis avspärrade flygplatsen Gardermoen i Oslo väntade tusentals norrmän med flaggor och vimplar i händerna. Själv var Alexander väldigt förvånad av det stora mottagandet trots att han bjudit in hela Norge i direktsänd TV. Sör, vad har jag gjort? Oj. Vakterna bildade en ring runt Alexander för att hålla de skrikande fansen inom rimligt avstånd. Flera av dem hade väntat i timmar för att få en skymt av stjärnan som skärmade hela Europa. Tusen tack för den supervarma välkomsten. Jag har aldrig i livet upplevt något så givande i hela mitt liv. Det är helt vilt. Vad tänkte du när du mötte alla dessa folk här på Gardermoen? Jag tänkte, vad fan har jag gjort? Vad väntar du, Alexander? En god natt sen. Jag ska bara sista.